eget kontor och en ordentlig löneförhöjning. Oh, regionschef. Det låter lite jobbigt för mig. Jag hade snarare hoppats på att få ett erbjudande om att så att säga lunka på. Kanske lite mer så här jobba hemifrån, typ. Väldigt, väldigt hårt arbetande. Så, och jag har väldigt många bra idéer för att utveckla det här företaget. Jag har